Det är ohållbart. Tack. Då blev det inte sista. Nej. Det måste vara jämnt. Annars... Det måste vara jämnt. Det kommer aldrig bli. Det är alltid någon som förlorar. Alla får dö exakt samtidigt. Alltså det, ja, exakt alla begår självmord exakt samtidigt i intervall. Nu fick jag ett jättekonstigt grepp. Bara. Farligt. Ja. Jag satsar nog på One. Bara vanlig SHL. Ja. Nej, jag reste mig upp bara. Jag skulle rulla, men den lydde inte, säger vi. Alltså, vad är det där för stil i sand? Låg stil. Låg. Lägre än låg. Faktiskt, väldigt mycket lägre. Det är ett hopp kvar där egentligen. Nej, man glömmer det. Ja, jag vet, man glömmer det. Nej, alltså jag ska inte dodge det. Nu är det jämnt, ganska jämnt i alla fall. Ja. Nu vill man bara utkappa för på jämnheten ska. Tack. Vilken dröm det där hade varit. Ja. Fel håll. Inte där. Vad var det där? I fel håll! Nej! Jo. Nej. Nej. Åh. Men det där var ju jämnt. Det var väldigt jämnt. Men, ja.